So sometimes timing is everything. Here I think the police officer did a great job in timing. Let's listen and see how they end this chase of this guy high on drugs and alcohol. Kommer han där borta höger? Är han Ica? Du är här nere, Ica. Ja. Kommer han där nere eller? Fan, ska jag bara ut och stryka? Vänta, här kommer han, här kommer han. Vikingagatan. Han kommer här. Hoppa in, han kommer här borta tror jag. Bort mot skolan, vi är på väg mot skolan. Det är blåljus. Det var en massa brunn då också. Okej. Vi får väg ut. Vi ser blåljus, men vi ser upp där. Då har vi kontakt med 910 och känner om. Vi går förbi Ica-affären. Vi står in farten på rondellen i inrikesfärd. Röjningsförsök. Röjningsförsök. Fyran har uppfattat träning. Går fortfarande Torsgatan, 50 km i timmen. Ni kan ta till kameran. Kom ner till skolan. Ja, ni kan ta till det, pappa. Ja, det står det. Det går sned igen. Ja, det är 60 korsning. Mot Malmslätt. Det kommer att fira snälla. Det är en bra. Förlåt. Ute bil! Thank you.